Så sa Carl Gunnarsson och där startar vi matchen. Det vart tätt inpå där. Trollhättan Ängelholm är igång här på HD och Expressen. Hjärtligt välkomna. Det är för Carl Gunnarsson att löpa framåt på sig in i straffområdet också. Tar ett skott faktiskt. Benedikt kant. Han slås in. Och den nickas i mål. Det där är stensäkert 1-0 för FC Trollhättan. Alibek Aliyev. Bakom sig, men han har tid att löpa. Han kan löpa upp. Sätter den här till David Danielsson. Över mot Johan Oremo. Och där är räddningen från Benediktsson. Nickas undan sen också. De får tillbaka bollen. Aliyev bär i mitten. Bollen kommer in. Den rullar igenom hela. Nilsson får inte riktigt tag i den. Här har Rundqvist. Rundqvist vänsterfoten inlägg. Ja, den hamnar där. Den nickas i mål. Nils Berner. Lejonet från Vänersborg. Nick. Här då. Limmatainen. Aliyev 3-0. 17 minuter. Ja, vi har spelat 16, men i den 17 minuten. Danielsson. Nu är det tufft spel på boll. Tecknar man i linje och så skjuter man från distans. Och där får man tippa över ribban. Robin signal där. Andersson. Har Alim innanför sig. Spelar den istället in i mitten. Där är Aliyev. Nickar den i returen. Mål. Tre målsskytt. Albeck Aliyev. Hattrick på Edsborg. Och här nu då. Det är pigga fötter då från Lipovica. Inhoppan. Och andra inhoppan Magnusson. Och så skottet instyrs. Returen i mål. Jens Magnusson. Med sitt första mål för säsongen. Ja, 17-åringen hoppar in. Och Forsberg. Forsberg framåt. Adrian Helm och så stolpen. Ja, så nära att A-lagsdebuten skulle ge en assist direkt. Och där är matchen till ända. Det blir en vinst för hemmalaget FC Trollhättan. Mot Ängelholm med betryggande 4-1.